stumfilt av er. Ja, stumfilt. Willig lunch. Jag har arbetat hela förmiddagen. Här sitter jag med Fritzla Ryttarförening, styrelsen från Fritzla Ryttarförening. Vad gör vi här, Gunilla? Ja, vi är här för att jobba med vår förening och hur vi ska utveckla vår förening i framtiden. Har det hänt några roliga grejer här nu? 2008 var ju det senaste gången som vi hade det här processarbetet. Jag kommer ihåg att vi diskuterade om föreningen skulle finnas kvar eller inte. Vad har hänt under de här åren? Massor! Vad för massor? Vi har fördubblat vårt medlemsantal sedan 2008. Vi har bytt hela vårt staket runt paddocken. Vi har en ny klubbstuga på gång. Så, och vi har en kanonbelysning. Ja, vi har en ny belysning. Och vi har ett underlag. Vi också. Vi har aktiva ryttare, vi har träningar varje vecka. Vi har 5 licensierade ryttare ute för vår förening. Det har gått väldigt bra för de här ryttarna om jag har hört rätt. Stämmer det? Det stämmer gott. Berätta. Vi har deltagit med lag i Gotakuppen. Och i höst har de även varit representerade i Allsvenska Division 2. Vi har ju pratat lite grann om värdegrundsfrågor och ledstjärnor. Har ni några sådär som ni kan rabbla upp när vi sitter här? Den lilla klubben med det stora hjärtat för alla. Värdegrunden är att visa att man deltar med sin häst med respekt. Att man behandlar alla med respekt. Alla är ju välkomna. Väldigt viktigt. Ett stort hej och ett stort leende till alla som kommer till oss. Vi har lite olika aktiviteter i er paddock. Kan ni berätta lite om dem? Vi har träningar varje vecka för våra ungdomsryttare och även vuxna ryttare som deltar. Sen försöker vi återkommande både vår och höst arrangera pay and jump och pay and ride. Så mitt på 4-5 arrangemang på våren och 4-5 arrangemang på hösten. Sen hyr vi även hit paddocken till andra, om det skulle vara så. Vi har haft lite islandshästar som har varit där och lånat paddocken och haft tränare där. Ja, så det är öppen för alla som vill. Vi pratar väldigt mycket om det här att vara föreningen för alla. Innebär det att jag kan komma till er och vara helt grön och vara med på en aktivitet? Då har du hittat helt rätt. Du är så välkommen. Hur går det till då? Om jag nu kommer kanske som ponnymamma med mitt barn och vi ska tävla för första gången. Hur går det till att tävla hos er då? Då är Gunilla den första du möter. För då sitter jag i sekretariatet och hälsar dig välkommen och hjälper till och talar om hur det går till, var banskissen sitter och startordning och om banan är öppen och var framhoppningen är och så vidare. Om jag nu sitter där och rider på framhoppningen och min häst springer åt fel håll, tänkte jag säga, men han vill inte alls göra vad jag vill. Finns ni där och hjälper? Det finns Malin där. Ja, Jenny finns. Jenny hittas där och då ofta går vi fram till ekipaget och pratar med dem och hjälper till och frågar om de behöver någon hjälp. Så kommer jag in på banan då och kanske är lite nervös för det första gången. Men då är det helt lugnt för då står jag som domare i domartornet och hälsar dig hjärtligt välkommen till Fritzla. Och skulle det vara så att jag som domare upptäcker att du behöver lite hjälp under din ritt, så hjälper vi till. Och är det någonting närmare vi behöver prata om efteråt, så tar jag det med dig personligen i lugn och ro efter att ritten är avslutad. Och inne på banan så finns det ju barnpersonal som kan hjälpa till. Om det skulle vara så. Du kan lägga ner hindret eller om hjälpa till så, på det viset. Så att ekipaget kan komma runt så det blir som en trevlig ritt om du är där för första gången till exempel. Så försöker vi göra det till en rolig första pay and jump eller pay and ride.
Och efteråt så går man, kan man gå till kaféet och köpa någonting gott utav Inger exempelvis. Ja, i kaféet där har vi kaffe och våfflor, alltid nybakta våfflor, varmkorv och massor med godis till alla barn att köpa. Billigt som bra. Billiga priser. Jag är lite nyfiken på den här geten. Vad symboliserar geten här? Kanske lite envishet. Kanske lite sådär, nu ska jag klättra upp för det här höga berget. Och berget är ju utmaningarna. Berget är ju svårigheterna. Och getter, de är säkra på foten. De vet vad de gör och de tar sig fram. Och envisa gör sig aldrig. Nej, precis. Härdade kreatur som klarar det mesta. Så ja, vi får väl ha lite get då i en hästförening. Vi har ju lite drömmar och sådär. Berätta om era drömmar. Det var ju det sista som vi diskuterade innan vi gick ut på lunch. En större ridbana vore drömmen. För att rent tekniskt kunna bygga bättre banor. Eller ha möjligheten att göra större variationer. Och ett ridhus. Ett ridhus. Största drömmen, ett ridhus. Och sen lite mindre drömmar, det är ju att kunna ha lite annorlunda tävlingar. Till exempel att anordna Hubertusjakt nästa år. Och sådär. Klubbstugan måste ni ju berätta om. Ja, klubbstugan. Ni hade en klubbstuga. Ja. En gammal. En gammal fin klubb. Som hade gjort sitt. Som hade gjort sitt. Och nu var på väg tillbaka till naturen. Ja, det kan man faktiskt hjälp säga. Hjälp av alla myror. Myrorna ja. Hjälpte den på vägen. Men den har gjort sitt jobb. Oh ja, under många år. Men vi har fått en fantastisk chans att via O-ringen få köpa loss en stuga på 25 kvadrat. En oinredd jabostuga som vi med egna medel köpte loss. Och så hade vi lite tur och såg att kommunen, där fanns det en möjlighet att söka bidrag. Så 5 dagar efter vi hade köpt våra stugor skickade vi in en kalkyl. Och vi har precis i dagarna fått reda på att vi är beviljade medel att få hjälp, ekonomisk hjälp till att inreda vårt nya klubbstuga. Så det känns helt fantastiskt. Så nu har vi planer som ska förverkligas i och med den också. Vi ska ju fortsätta att gå tillbaka nu till konferensrummet och fortsätta arbetet. Ni kommer arbeta här i 2 dagar. Ja. Och naturligtvis kommer ni ha med er ordentliga handlingsplaner och sånt som ni kommer arbeta efter när ni kommer hem. Så nu får vi väl köra igång och fortsätta att jobba. Ja, det tror jag. Lilla hästen Plopp, han rider i galopp. Backe upp och backe ner, tills han inte orkar mer. Till stallet fick han då, som sabre i en brå. Svenska hästen sover trött, för han är väldigt trött.